Här är ett extra batteri. Behövs det eller? Det vet jag inte. Filmar du? Det är ju B-roll det här. Det är väl bäst att fråga. Vad kör du med SPDSL eller har du plossat på? SPDSL, ja men då funkar de här. Cyklar du mycket? Ja, allt är relativt men 5-6 pass i veckan. Har du inte gjort något test för? Nej. Spännande. Då ska jag förklara hur dagen ska gå till. Vi kommer först ta ett stick i fingret på dig. Ta vilolaktat, hemoglobinvärdet. Vi ska väga dig. Och sen så ska du få ett pulsband och cykla lite lätt en stund. Cykla en 5-6 minuter väldigt lugnt bara. Och sen så startar vi med tröskeltestet. Som är ett ramptest. Där vi startar troligtvis på 120 watt per dig. Ja, det är nog bra. 120 watt. 4 minuter på. I slutet på varje 4 så frågar jag borgskala. Den känner du till va? Ja, jag har ju på våran spinningsal. Den kan jag med. Den är från 6 till 20. Okay. Där jag räknar 6, 7, ingen belastning alls. 8, 9, 10, lite återhämtningsträning. 11 till och med 13, klassisk distansträning. 14, 15, lite snabb distans. 16 ungefär skulle du kunna hålla på en timme lite drygt på en maxning. Och 20 helt max. Och det är bara för att få in lite sådär hur det känns. Och sen får jag höra dig prata lite grann. Så efter 4 minuter så kommer cykeln slå av till 50 watt. Och då håller du bara benen igång lite lätt. Och så kommer jag sno lite blod av dig då. Och sen så höjer vi 30 watt. Och då kommer vi köra så långt upp så att vi ser att det drar iväg lite grann. Men inte helt max. Men sista draget kommer bli lite jobbigt. Det kommer öka successivt. Så var fjärde minut eller var femte då blir det ju, ökar vi 30 watt. 30, okej. Okay. Jag har gjort ramptest hemma på trainern så brukar jag vara på 25 tror jag. Men det här kommer inte vara maxtestet. Nej. Så här är för att få steady laktatdrag. Ja, okay. Och sen efter det kommer du få cykla ner ungefär 10 minuter. Gå av cykeln en snabbis. Så kommer vi kalibrera här inne, kalibrera luften. Okay. Och sen är vi VO2-testet med mask. Och då är det 5 minuter 120 watt. Därefter, och det är för att se din arbetsekonomi. Och hur mycket kostar du för att cykla 120 watt. Därefter upp till 150 watt och sen 1 watt varannan sekund. Tills det går med. Häftigt. Oh, okej. Okay. Så där blir det en fest. Ja, då är jag hitta mörkret. Ja, så då är det bara att gräva. Den kommer ju lugnt och fint, men den kommer till slut. Ja. Hur lång tid brukar det ta i tid liksom, ungefär? Det beror på hur stark man är, men säg, alltså ökningen kommer ju så linjärt med. Så är du på gränsen till exempel och får 35 watt, då är oftast stänger du helt av. Så här kan oftast, pressar du ska du komma lite längre här. Men säg 14 minuter är du uppe på 420 watt. Då börjar det bli jobbigt alltså. Ja, för 20 minuter så brukar man vara död. När man rampar upp. Men nu är det ju 5 minuter lugnt. Så att liksom 9 minuter stege är du uppe på 420. Sen efter det så kommer jag ta då laktat efter det också. Bara för att få maxlaktatet. Så får du trampa ur lite grann, ta det lugnt och fint och duscha. Så har jag ungefär kanske 20-25 minuter att bara printa ut papper, räkna zoner, ta fram allt material. Och sen så sätter vi oss efter i lugn och ro och går igenom allt. Okay. Som är minst lika viktigt som själva testet. Ja, det är det som är lite sen också, vad gör jag med det? Nej, men det ska vi gå igenom. Mesta kul grej är ju... Ja, men jag loggar ju mycket data, effekt och puls och... Ofta ska jag säga, det finns många som
har bra koll också, ska jag säga. Absolut, men man säger elitmotionär och elit också i cykel har ju extremt mycket data. Ja, ja, det men, är mycket som helst. Men inte så många vet vad man ska göra med det liksom. Ja, det är däremot är det kul med data. Ja, men, det är tillgängligt. Absolut. Så det ska vi få fram. Och så då kan vi se liksom en alltså, det här blir en nulägesanalys kan man säga, en kapacitetsanalys. Och sen då får man ju ta vad målet är och göra liksom en kravanalys på dina mål liksom. Och sen en gapanalys däremellan. Men vi sätter oss sen efter i lugn och ro. Mm. Här var inga konstigheter med, va? Nej. Jag ska inte ha något problem. Nej. Perfekt. Då kan du börja med ett stick på fingret. Ska vi stänga igen den temporära dörren. Men ni är inte från stan eller? Nej, det är Örebro, Karlskoga. Örebro. Mm-hmm. Spännande. Så jag har kört bil i ett par timmar. Perfekt. Då ska vi se. Jag ska se om jag har något papper kvar eller inte. Då så, kan vi ta fingret. Vi kan ta vänsterhanden. Men är det landsväg eller MTB eller vad? Landsväg. Och lite mountainbike när jag kör ju. Ja, ja, det är ju kör mountainbike mest för lite roligt. Mm. Alltså det är kul att köra landsväg också, det är för att cykla men. Nej, men typ cykelvasa. Det är ett stort mål. Ja, jag kör för i sommar alltså. Du har ju ett nytt mål i alla fall. Ja, cykelvasan har ju har jag ett, jag vet inte om jag har sagt det högt, men jag har ett mål. Du sa du 3,5? Ja, jag vill köra på 3. Mm. På cykelvasan, jag vet inte om jag kan det. Nu är det just att hyfsat långt fram med, ja. Ja, förra gången jag körde, jag var sista över startlinjen. Jag var sista startgrupp, sista över start. Skickligt. Då blir det ju... Det var bara att köra i kapp. Då blir det ju svårt. Ja, då tog det drygt fyra timmar. Mm. Men det var första gången jag körde det också, så att... Mm. Jag håller på mycket med cykling. Jag cyklar mycket själv. Ja. Ska arrangera ett läger nu i Italien, San Remo. Jaha, okej. 3 veckor. Sen har vi haft körde lite så här Vättern Bike Games och så med. Jag hade ju 3 Vätternrundalag som jag administrerar liksom. Okay. Som var man var 120 personer. Ja, okay. Så snabbaste gruppen nu var ju 6:54. Ja, är rekordet va? Nej, så vart det är stats med 600. Det var väl skoj. Nej, skoj. Nej, nej, de försökte på rekordet då här inte. Men de körde ju 6:38 tror jag. På rekordet är ju 6:34. Ja, det blir svårt att slå den där när det blir väldigt länge. Nej, det kommer inte gå. Det blir nya tider. Ja, det blir alltid helt nytt. För jag tror inte många förstår vilken skillnad det är. Ja, men det är 1,5 mil till du ska cykla. 18 kilometer till. Plus ja. Det är ganska kuperat. Mm. Jag menar, nu har du redan cyklat 300 ska du göra ytterligare 1,5 mil eller 1,8. Det är ändå liksom... Ja, för många är inte så jävla kaxiga i slutet. Nej, nej, det är ju bara att få runt benen. Jo, men det blir lite så, och ska du då, alltså, de flesta grupperna som kör fort är ju kanske, det är en handfull som drar i slutet. Ja, ja. Ska du då köra en 18 km till och lite kupering med, det är inte bara lika kvar i svansen om du går. Nej. Det är några slagmotor där som är, du kan hoppa upp här, så kör vi med kläder och skor och drar bort 1 kilo. Ja, jag kör alltihopa. Jajamän, minus 1 kilo, så mäter vi likadant varje gång. Blöd. Du kan bara lägga den där om du inte blöder mer. 60 pannor. 63 då. Mm, det var vad det stod på vågen hemma när jag vägde mig när jag vaknade. Det brukar bli ganska relevant om man kör minus 1 kilo på lite kläder. Sen. Det viktiga är att man mäter exakt. Ja, jag brukar ställa mig varje... Jag går upp på mina badrum efter att kissa och sen ställer mig på vågen. Vet du vilken höjd du sitter på? Oj. Jag har inte mått. Känslan var det? 1,86. Jag har ganska hög sadel. Jag vill ha lite högre ändå. Ska upp lite till? Mm, tror jag. Kan bara lite fram. Det pratar ju. Jag cyklar lite grann. Är det så att du vill justera så gör vi det innan du drar igång.
sitter rätt okej ändå. Jag tror jag sitter ännu högre på pannan lite. Något upp i dem vill jag ha. Ja, lite. Jag får inte riktigt rakt i benet. Det är jätteolika. Dels är det ju långa ben i grenmåttet, men också lite vart man vill att det ska ta. Rent muskulärt liksom. Ja. Vissa gillar att sitta lägre, vissa högre. Känns bra. Eller en till. Jag tror det kan vara här. Bra. Jag tror det kan vara nöjd här. Jag vet inte hur det är. Du kan sitta så djupt med styret, inga problem med det. Jag brukar ju sitta så här hemma. Vad sa? Speciellt när det har gått en stund. Man har du karens här eller? Mm. Cykeln är ju karensoberoende. Sen kommer jag sätta in ett program. Men du har ju karensen där. Och sen har du här också. Okay. Men cykeln är ju karensoberoende. Sen, så att, försök att ligga på ett ganska jämnt karens. Jag brukar säga inte under 70, inte över 110. Nej, jag brukar ligga på 85. Ja, då ligger du där ungefär. Men kommer du lite upp och lite ner så kommer ändå cykeln regleras väldigt fort. Jag tror jag brukar snitta 85 under ett pass. Ja. Sprintar jag något sånt där brukar vara uppe i 90 plus närmare 100. Men sällan över 110. Det är bra att träna lite kadens om man kör framförallt lite bilen. Där man tvingar sig ibland både lågt och väldigt högt. Ja, det är mycket variationer. Jag har gjort så här force reps, typ uppförsbackade grejer. Ja. Hade du tagit mitt omfång eller? Har du måttat mig eller? Så är det. Passar bra. Kör du fläkt på här sen? Mm. Vill du ha på det direkt? Nej, jag bara om jag ska köpa en tröja eller inte. Nej, men det väljer du själv sen. Vi kommer ha fläkten på sen. Jag kör utan fläkt hemma, så jag brukar köra bara över kroppen. Nej, men på själva testet vill vi ha fläkt. Ja. Däremot så vill jag inte dricka... Vänta då. Dörren. Däremot vill jag inte stötta på fläkten för tidigt om du är kall. För den är jag är kall. Just nu är jag kall. Ja, bra tryck. Det är kallt i lokalen liksom. Kunde man öka motståndet lite grann, igen? Men vi kommer starta på 120. Inte. Så jag vill inte köra över 120. Nej. Mm. Nej, jag vet inte. Så vi kommer sätta in det på ett färdigt program sen. Ja. Jag lyckas ju hugga mig själv i benet förut. Jaha. Det har varit lite efter plan. Vi håller på och vi jobbar en del med SUP med nu, stand-up paddling. Och har ett team nu som ska köra Europacup och grejer. Och vi håller på att producera en ergometer för SUP. Så vi kan liksom köra på tester och grejer på mig. Men så satt jag på ett skaft förut. Jag tränar själv på lunchen lite snabbt. Satt jag på ett skaft med ett snöre till rodmaskinen här ute. Så att det liksom provade. Och efter några minuter, lite halvhårt, så gick just snöret av. Så jag satte den här rakt in i benet. Det bara varit ett rejält jack. Så jag fick bra tejp runt bara för att stoppa blöd. Det låter som vi var ute och vandrade i vinyl här. Du slänger en hand i en yxan. Ja, vi körde en hand i en yxan. Aj fan. Alltså då var det handen som flyttade sig in i yxan och inte yxan som rör sig in i handen. Ja, det var tyvärr då. Jag hade inte haft en tumme för. Här är det till minutan också. Ja. Nej, men det är ju klockan igen. Alldeles strax dra igång. Ja.
blir det lite uppvärmning i sig liksom, 120, 150, 180. Jag tänker på min heart rate här. Ja, den är frånkopplad. Jaha, okej. Den har jag här. Jaha. Vad ligger jag på? Du ligger på 106. Men det var en tanke att det inte skulle vara här. Ja, nej. Jag har faktiskt en ny skärm. Inte biologiskt, jag har den. Känner du att du sitter bra? Ja, bättre än förut. Jag kände att man hade suttit en skott. Ja. Men du vill inte justera innan? Jag vet inte. Det är bara att det gör inga konstigheter. Men när vi drar igång så blir det värre och... Det är. Alltså det blir ju ett test till sen, men vi vill helst inte stanna mitt i det här. Nej, men jag tror det kan vara bra här. Det känns inget konstigt så. Fram och bak känns ganska standard nu. Jag kör ganska standard liksom, på cykeln hemma också. Jag pushar fram salen lite grann för att korta avståndet. Så. Det här känns typ hemma. Ja, men då kör vi så. Då drar vi igång då. 120 varv. Lugnt och fint. Så som sagt, första testet det blir inte super, ska inte vara superhårt. Det är bara avslappnat, lugnt och fint. En gång till. Kickstart där då. Cyklar jag. Ja. Det var hemskt. Det tog ju flera dagar för mig att liksom återhämta mig från kramperna och grejer. Jag förstör ju så mycket med benen kvar. Ja. Det var ju som inte bara cykel, det var ju belastning på med kärran. Ja, det var ju faktiskt. Det har varit hårt. Det är en mängdlock. Ja, det kom igår gjorde vi. Ja. Var det bara ni två eller var det fler? Ja. Jag har tagit hade du kvar pappret eller skulle du... Ja, jag lade det här. Ja, bra på tempo, den ska vara alltid så hög som möjligt. Här vill man ju oftast jaga så hög som möjligt, men kommer den för nära här, då kommer troligtvis den gå ner lite grann. Här är din anaeroba kapacitet. Stora höga laktatvärden liksom. Sen är inte laktatet i sig som är, och det är här som blir grejen. Kör du till exempel, har du tröskel här och du ska köra ett tröskel, alltså 20 minuter, och du liksom vet vilken effekt du ska gå ut på och gräva djupt, då kan det 20 minuter vara extremt. Alltså du kan få ganska bra värden på det. Minus 5%.
Men för de allra flesta som kanske håller på med lite olika sporter och skidor och allting, som tröskeln här nere, säger 75-77% av max. Då kan man liksom köra 20 minuter kanske 20-18% över tröskel liksom. Och så får man ett FTP-värde som är liksom 30 watt över vad man har egentligen. Och sen så tror man att tröskeln är här och så kör man tröskelintervallet för hårt hela tiden. Och sen så hänger liksom inte den med, utan man tränar det här plus att man kanske blir sliten med. För man kör två pass i veckan extra som är trösklar, men det är över egentligen. Och sen kör man VO2 också och sen blir det liksom pannkaka. Ja. Sen är ju svårigheten, det är ju alltid bra att stämma av med egna tester. Men säg att man kör 20 minuter, det gäller ju att man har likadana förhållande, gräver djupt varje gång. Så här, har du 7 watt med nästa gång? Men vad har blivit bättre? Har den blivit bättre eller har den blivit bättre? Eller gräver du lite djupare? Ja, det är ju bra. Så på ett sätt är det ju absolut bra. Men om man har ett mål, till exempel att flytta upp den eller flytta upp den, så ser man ju inte bara att man har blivit bättre. Nej. För det är det som är grejen. Man gör ett test. Först i grunden är att få ut värden och se liksom zoner, vart liksom ligger de här från varandra. Vi kommer ju se hur långt ifrån de här ligger mot varandra nu. Ja. Men sen är det ju, om man gör retester någon gång, det måste man ju inte göra såklart. Men då är det mer så här, men tröskeln är på 77% av max. Målet är att få upp den. Nu lägger vi en plan här i 3 månader, tränar mot det. Och sen så ser vi liksom, har det hänt någonting? Har vi gjort något fel i träningen om jag inte har det? Svarar jag inte på den typen av träning? Eller vad är det? Eller är tröskeln uppe nu? Är den på 87%? Ja, då måste vi höja taket liksom. Ja, det och kommer till nästa. Du sa 3 månader, är det bra tid att komma tillbaka och göra ett test till eller? Vänta, vad skulle du säga i borrskalan? Ja, jag är väl uppe i... Jag vet inte riktigt, vad har vi? 13 är sista distans. Något ansträngande. 13 är sista distanssteget. Alltså jag vet ju hur länge jag orkar köra på det här. Ja, men tänk bara på hur det känns. Ja, men det känns väl typ där. 14 kanske tror jag. Lägg handen. Det börjar bli lite sådär, andningen ökar lite grann. Det börjar kännas lite i benen. Ja, man känner lite motstånd i grejerna. Kan vi höja salen nästa test om någon sen? Ja då. Går det? Det går. Då drar vi igång igen. Det här är 2.40. Ja, det gör det. Det har vi satt minimum. Ja. Vi utgår ju ofta som Motala, oftast. Och så har vi till med det. Det får bli din... Får jag prata om? Din... director, inte på... Som är med och... Som styr ditt team och använder det på tävling och sådär. Du tävlar, jag sköter andra. Jaha, inte. Kossa runt och få tävlingar och träningar och... Ja, han kör runt på mig då. Det är bra. Så vad ligger vi på för 50? 80. Jag gör lite grann.
Där kan vi säkert lösa en plats om du vill. Vi har ju ganska bra... Men hur funkar det med starttider och sånt där? Gruppen söker ju. Ja, men vi är ganska bra, för det är jag liksom... Alltså, det är jag och en kille till som jag har tagit in, kan man säga. Som driver, eller tagit in, vi har det ihop. Och sen då, det heter ju Team Idrottslabbet. Vi liksom blir ju som en huvudsponsor så. Men Stefan och han sitter ju i Mike styrelse. Som är delägare i Vätternrumman liksom. Ja, har ju ändå... fullt inne där. Vi har en fullt inne där. Så vi brukar styra och kunna flytta både folk och tider. Och... Men vi kör ju på eftermiddagen på lördagen där. Då pratar vi ju. Ja. Jag är på kollegor som ska cykla ut så då. De var som mål att ta sig runt. Det är inte bara där liksom. Nej. I tre. Åh, oh, det här känns... Nu... Nu snackar vi. Ja, nu känns det... Nu va? Vi får göra om det första testet igen. Ja, precis. Ja, det här var ju riktigt trevligare. Nu känns det ännu mer så här. Man. Jag har ju mer fint. Ska vi se här. Ja. Stör det någonting med ansiktsbeklädnad? Nej, det går bra. Bara att vi drar åt ordentligt. Eller att vi tar en större mask om... Nej, för vad så undrar, vad ska jag ta? Nej, det går bra. Man kan ta en större mask, kanske... Men det ska gå fint. Nej, alltså, ja, nej, jag har ju folk som har mer skägg liksom. Ja. Nej, jag har haft det tajt liksom. Jag har haft det betydligt mer så här. Mm. Jag har perioder att ta bort och så låter det bara växa fritt. Det är år. Det är ingenting. Jag har trimmat mustaschen så att jag ska trimma upp i min mun. Jag kan säga i alla fall att jag har inte haft perioder med mer skägg än vad du har. Har du inte haft det? Nej, jag har dålig hårväxt, kan man säga. Ja, det har jag på huvudet istället. Ja, vad fallet är. Ja. Jag ska inte bry mig. Ja, jag ska inte kunna engagera mig i ansiktet och håret. Du kan prata i masken, absolut, ja. Om det är någonting. Men försök prata lite mindre, alltså, för det blir lite hopp i registreringen. Däremot så blir det ingen fara, för vi kommer ändå ta toppen och liksom sådär. Men du behöver inte sitta och småsnacka hela tiden. Jag ska vara tyst och koncentrera mig på mitt jobb. Då kan du hålla masken där. Det kommer gärna att dra åt rätt skapligt. Men att du måste fokusera så att du inte blir uppvist att du... Att näsan trycks in helt så. Men vi... Men sitter inte för tajt? Nej, jag tror inte. Träffa dig och lite framför masken bara. Där någonstans blir det bra, eller? Ja, det låter här. Det är okay. Där också? Ja.
bra Stefan, kom igen nu, häng i. Det finns hur mycket som helst kvar nu, kom igen. Ja. Kom igen nu, kom igen. Det finns mer nu, kom igen, bara en minut i taget. Härligt, jobba på här nu, kom igen, kom igen. Härligt. Här är jag, 30 sekunder i taget nu bara. Kom igen, dela av kortare nu, kom igen. Håll benen igång bara, det ska vara jobbigt nu. Bara acceptera nu och jobba på. Kom igen. Härligt, nu är festen börjar. Kom igen nu. Ja. Stefan, kom igen nu. Kom igen, kom igen. Det finns mer. Härligt. Där ja. Grym. Kom igen, kom igen. Ta ett steg nu. Jobba på, jobba på, jobba på. Naja, fullt tryck. Supertryckt. Kom igen. Hela timmar och 30 sekunder. Härligt, nu ska det kännas. Kom igen nu. Bra. Håll i här, håll i här. Håll i. Naja. Härligt. Håll igång benen, håll igång benen. 355 watt nu. Det är bra. Härligt, så här det känns. Kom igen, sänk inte kadensen bara. Jobba på, jobba på, jobba på nu. Kom igen, kom igen. Kom igen. Där ja. Kom igen, kom igen, kom igen. Härligt. Du är uppe på 12 minuter nu. Kom igen, kom igen. Jobba på, jobba på, jobba på nu. Kom igen, inte ge upp. Kom igen nu. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, det finns mer, det finns mer, det finns mer. Kom igen, kom igen, kom igen. Driv på. Kom igen nu, kom igen. Härligt. Kom igen nu, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Innan 13 stannar du inte nu, kom igen. Driv på, driv på, driv på, kom igen, kom igen, kom igen. Fullt tryck, fullt tryck, fullt tryck. Kom igen, sista spurt, kom igen, kom igen. Sista spurt, kom igen, kom igen, kom igen. Driv på, driv på, driv på, driv på. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Ja, det är bra där. Jag var väl ingenting i det där. Det går så jävla fort. Utmattning är härligt. Ja, vad härligt. Ska jag ta laktat sista gången snart? Det var tydligen först ut. Vad tror jag är det? Ja, det är ganska skön progression i ökningen. Ja, jag har aldrig gjort sådär. Så här, mjukt. Ja, för nu är det egentligen bara inget effekttal vi är ute efter, utan nu ska vi bara nå syretag liksom. Du kan ha benen still bara, så ska vi ta... Nu skakar det benen. Vi tar en laktat snart. Fan, jag hade nog mer i mig ändå, alltså. Lätt att säga efteråt. Det är lätt att säga efteråt, ja. Du grävde djupt. Vilket effekt var du uppe i där? Ja, nej, jag såg inte. Jag kan se vad du stannar på, men det var ju typ 12... 12.40 ungefär. Och det är ju... 12 minuter... är ju 300...
360, så 375 kanske. Ja. Nu vill jag med handduk resten. Nu kan du börja cykla lite grann. Och där ligger handduken va? Bra handduk. Ja, det torkar lite bara. Ja, vilken fest det blev! Du skrattade inte så mycket när du gjorde det ute. Nej. Du har inte kängt väl ikväll. Nej, för fan. Vi lagpass på 5 timmar. Du sitter inne och kör alltså 6 timmar. Ja. Ja. Jag låser effekt och sen så är det bara... Ser du på serier eller något eller? Varierar, oftast lite bakmusik. Alltså i stereoanläggning. Jag vill inte ha hörlurar och skit på mig. Det är bara... Alltså jag gillar ju att cykla inne. Jag har ju en... ett bra rum hemma liksom. En pain cave. Ja men det har jag ju. Vad heter det? Pain cave? Pain, jaha. Hurt locker. Ja just det. Alltså så upp till 2 timmar gillar jag att köra inne liksom. Sen ibland då kan jag få till ibland att jag kör 3,5 och jag har kört 4 någon gång. Men det, då är det liksom, då har jag 47 tums TV och ser liksom, ser på grejer. Men liksom över där... Nej, jag bara låser in. Men ska hålla att det sitta med musik i 7 timmar är ju... Nu ska jag... Ja. Det är ju mer... Mental träning. Jag vet inte riktigt vad det är. Jag sätter en effekt, eller jag ska ligga mig i det här intervallet. På det här. Och sen så... Ja. Så räknar jag ner tiden från var och när jag ska köra ner till noll. Däremot effekt... Jag rekommenderar ju att styra... Effekten själv. Ja, men alltså att styra intervaller. Ja. Efter effekt, men att man då väver in då hur reagerar pulsen och borrskalan för att kunna liksom styra såklart. Ja. Och liksom hur är status. Däremot i distanspass, då tycker jag att du ska gå på, är du inne så måste du ha effekt såklart, men att du har en grundeffekt, men att du justerar den i slutet. För att ja, säg att du kör 170 watt, efter 3 timmar och inomhus kommer absolut det inte vara samma. För att du kommer tappa ganska mycket vätskemängd och du kommer tappa till lyfter i benen, så det kommer krävas mer att cykla 170 watt efter ett par timmar. Efter 7 timmar så är det ganska stor skillnad. Då kan det vara som att cykla liksom 230 watt rent effektmässigt för kroppen. Om det ska vara ett lågintensivt pass. Ja, precis. Det kan ju vara målet att det ska vara liksom hårt. Jag vet inte. Egentligen är det bara att få de timmarna i... Ja, och då skulle jag kanske sänka... Typ den zonen. Ja, och då skulle jag nog sänka lite i slutet. Så, för att inte få slitaget för hårt. Ja. Ja, det är lättare att producera vatt utanför som inomhus i alla fall. Ja, men dels så får du en helt annan... Alltså värmereglaget blir skillnad. Ja. Men sen också att du... rör dig mer, du står upp och andra muskler in, liksom det blir annat du har, du ska kompensera för liksom miljö, du liksom andra intryck, här sitter du inlåst i liksom... Jag kan ligga så här och blunda, liksom, jag kan ligga så här blunda och bara... Och sova? ...fappa runt pedalerna. Bara, ja, totalt inlåst.